Andreas Alm börjar närma sig avspark här på Rambergsvallen. Hisingen kanske en av de svåraste bortamatcherna på en säsong. Häcken borta. Vad anser du här? Vad är nyckeln att vinna mot Häcken? Ja, vi vet att de i perioder mot motstånd, även mot oss på Friends, har förmåga att skapa sig tryck. Och när de får tryck så skapar de ganska mycket målchanser. Jag såg deras match senast här mot Kalmar, där Kalmars målvakt var fantastisk. Så att, vår idé är att Stam ska vara fantastisk idag, men inte behöva göra lika många räddningar, helst inga alls. Så att, det gäller att vara noggranna, och det handlar väldigt mycket om när vi anfaller också. Att avsluta anfallen, att vara noggrann med bollen, och när vi väl tappar den att reagera direkt och vinna tillbaka den. Och de som ska ta sig an den uppgiften är lite annorlunda mot Syrianska. Eftersom att Milosevic har tagit rött kort, så är det ju Backman som kliver in och ersätter där. Men det är även så att Moro startar, och även Nabil. Kan du utveckla där hur du har tänkt inför matchen? Ja, det är utifrån att jag tycker att det är en bra elva förstås. Backman, som du nämnde, går in och spelar nu. Alex är avstängd. Det är bra, vi har en konkurrens där, så det är bra att Backman får visa också att han är bra. Moro och Helgi spelade senast mot Häcken hemma. Det är klart att det finns en fördel med att ha spelare på plats centralt när vi, och som är skickliga på att täcka ytor. Men Moro också är väldigt bra på att sätta tempo i bollen åt oss. Och det brukar finnas lite utrymme att spela. Nabil har, som jag har sagt tidigare i någon intervju med dig, har haft en problem med allergi senaste 10 dagarna. Han har gjort lite undersökningar och fått svar och då kunnat åtgärda det också. Men det är klart, det tar några dagar innan piller och sånt börjar verka. Och det är först nu jag känner att han börjar hitta krämen i benen. Och då väljer jag att spela honom på den platsen som Lalla spelade senast. Du nämner här Moro och Helgi centralt som senast mot Häcken. Är det en av, förutom att hela lagets försvarare, är det kanske nyckeln i vårt försvar och förstopp på Häckens väldigt skickliga offensiv, den centrala mittfältspositionen där med Helgi och Moro? Jag tycker nog att det är många fler spelare än så mot Häcken. För att när du väl har täckt av centralt och du skyddar det där, då flyger de gärna med Arkevo och Anklev ut på ytterbackarna också. Så att då handlar det om ytterzon istället. Så att det finns inget sånt vad det gäller Häcken. Utan de är offensivt väldigt skickliga. De har gjort färre mål i år, men det tror jag är för att Kabir har bränt ganska många chanser faktiskt. Han har haft många chanser. Så att det är ett bra lag. Där de brukar ha trubbel med, det är ju förstås åt andra hållet. Har man så många spelare framåt, så att med den kvaliteten vi har, så hoppas jag att vi kan göra 1, 2, 3 eller fler mål idag.